Yeah!
Thank you.
Sista spelaren från Gunnelse, Shizong Shidi. Och sist men inte minst i Gunnelse, tränaren Aristides Rodriguez. Finalisterna Skif Semberia, KMB, målvakten, en hårdskjutare, Kildavär, Vasco Kolic. Nummer 5, Tony Ristic. Nummer 8, Nikolic Marinkovic. Nummer 10, Zakaria Renja. Nummer 11, Steven Kevin Jakob. Mikias Miki Legasi. Albu Darai. Mustafa Nune. De tre tränarna Kolis Jordan, Basu Djordjic, Bakir Abdullah Lassi. Lassari. Och en tuff fas med medaljer. Och vinnarna av pojkar 00-klassen, Angeres FC Rikobé. Vi får be målvakten Kristoffer Andersson komma fram. Nummer 4, Liban Hussein. Nummer 8, Isa Ahmed. Nummer 9, Nihad Sengic. Nummer 11, Sokra Sono. Nummer 13, Rami Dridi. Oh my god, jag bara tog mig i Mikhailis Onra Rakakis. Claudio Falli. Nummer 18, Mohammed Abdulle. Och nummer 21, Ponti Cano. Kapten i RSF ska komma fram. Så tackar vi även ledarna Daniel Morar och Frankie Bojake från sina insatser. Tomtekuppen 2014-2015.